Vill du via BYGGJA KAVAMANN? Kom nu ut och spel. Systir, men långt så gaka inne och med. Vi var bästa vänner, men inte nu. Kanst du mer säga kvar? Kom och vi och BYGGJA KAVAMANN. Vi lägger by. Vill du via BYGGJA KAVAMANN? Kom och cykla runt i ring. Jag känner mig så öjna. Då ser öjnas vi mindre runt omkring. Hej John. Jag är helt alena. Allt är tom och rum. Klockan hon gånger sig. Elsa, gåva I vad du är här. Först spyr efter kvar du är. De säger att jag var jobb och röjna så. Är ju fyra till, lova mig in. Vi tar kvar jag ära. Bara jag och du. Kvar skulle vi göra. Kom vi och BYGGJA KAVAMANN. Yes, sir. Hey. Haldi avfylgja vi inn til jólardyk fun. Det klokkan 6 åpner vi en nødja lúka av VAKURLEIKI.FO. Heimasine www.VAKURLEIKI.FO.